Brian Adams, 18 till I die. Mer gitarr, mycket mer gitarr i heta riff på Gibson om 5 minuter efter Rapport. God kväll. Ännu en opinionsmätning visar nu att Moderaterna är Sveriges största parti. Enligt Sifos senaste undersökning ökar Moderaterna och hamnar på 34,1%, medan Socialdemokraterna minskar till 32,7. Just nu pågår Moderaternas stämmobankett här i Umeå och stämningen är naturligtvis på topp efter de opinionssiffror som presenteras i flera morgontidningar imorgon söndag, där Moderaterna bekräftar sin ställning som Sveriges största parti. Ja, det är klart att det är roligare när det går bra och när det går dåligt, men samtidigt så har vi lärt oss att det går upp och det går ner. Ja, det betyder mycket gott hopp inför framtiden och ja, sen ger det en extra kick till att börja valarbetet, men vi vågar inte ta ut segern i förskott. Det är många som tror att Carl kan göra en förändring, tror jag. Stå för förnyelse och det vill många ha. Hur påverkar det här feststämningen ikväll? Ja, kan nog påstå utan att darra på rösten att det höjer naturligtvis stämningen. Det är väl så alltid med opinionsundersökningar att går det bra för ett parti så höjer det stämningen både på festen här ikväll men också organisationen i sin helhet. Det är självklart så. Men man ska ju ändå komma ihåg att det är mars som räknas och det är i september nästa år. FNs generalsekreterare Kofi Annan sa idag att omvärlden inte längre kan blunda för vad som händer i Algeriet. Natten till igår dödades närmare 300 bybor i en massaker som beskrivs som den värsta sedan våldsamheterna började för 5 år sedan. Ju mer dödandet fortsätter, desto svårare blir det för oss andra att lämna det algeriska folket åt dess öde, sa FN-chefen. Och just nu kommer besked om att ledaren för Islamiska förbjudna partiet i Algeriet, FIS, ledaren för partiet säger att han är beredd att omedelbart utfärda en maning om slut på våldet i Algeriet. Och det här beskedet framfördes i ett brev till FN-chefen Annan. Och så till Bosnien. USAs sändebud fördömde idag i mycket hårda ordalag regimen i Pale, som alltså motarbetar president Biljana Plavsic. The message I gave Pale is very simple. It's that we don't believe they are interested in implementing the rule of law, pluralist democracy, let alone Dayton. And I told them that this is the moment of decision, that I don't believe any of their promises, that they've lied repeatedly, and that the only thing we can expect is performance, and that they're, what will be measured, the measurement will be in results. I told them further that they were obviously showing terrorist behavior and totalitarian behavior by what we have seen here in terms of the armaments.